Alexander Bernhardsson, en sur och tung plus mot Gisadra 1-2 till slut. Men om vi börjar, hur är det med dig? Det är bra med mig. Det känns skitsatt bra. Lite tuffa tacklingar som man borde haft med sig egentligen, tycker jag. Domaren är ju lite varm på med det. Men det känns bra än så länge. Men hur upplevde du den situationen när du blev intacklad i? Ja, vi kör en kamp ända ner till linjen och bollen går ut och så får jag en knuff i ryggen in i sargen. Det är inte så att man klarar inte av att stå emot. Då flyger man in i sargen och domaren borde ju åtminstone gärna ett gult eller rött kort för att han drar den där putten i slutet. Det är farligt spel, det är onödigt. Visst, tufft kan det vara, men inte så farligt egentligen. Annars, din bild av matchen? Nej, men jag tycker vi skulle ha vunnit. De fick rulla runt lite för mycket ibland och hitta i bra vägen, men jag tycker vi borde vunnit, helt klart. Sen så får de in två skitmål. Nej, det är sur torsk. Tråkigt. För egen del, din andra raka stad där ute på vänsterkanten. Hur tycker du att det gick för egen del? Nej, det kändes bra. Det var tufft. De var hårda. Vi misste Magna att de var fysiska. Men tycker man gjorde en okej insats. Men han hade velat mer faktiskt. Man ville gå hem med en vinst. Chansen finns ju fortfarande. Chansen finns ju fortfarande på avancemang. Nästa helg väntar AIK borta. Hur går man vidare nu då? Nej, vi får fokusera nu och försöka åka till Stockholm och ta hem den matchen. Det är ju vinnare försvinna helt enkelt om man säger så. Vi får ju kriga till slutet. Vi har fortfarande chans, så det är bara att köra på. Härlig utmaning. Ja, stämmer. Tack Alexander. Tackar.